Det är inget, alltså vi, i måndags var vi 6 stycken för att de flesta skippar det liksom. Det är, det är bara skritta runt. Nej men precis, det blir inte så mycket liksom, det är lite så att hästarna ska få där, jag tror att det är här man kommer. Där ser också lite mysigt ut, gondolen, den lilla. Det är gondolen. Jag gissar att det är en gondol, det kanske inte är, men... Den är ju också. Ja. Men det, alltså det har kommit väldigt mycket så här takbarer. Ja, men, vi var ju... ja, på den andra. Ja, precis. Då planerade vi... Eller... Vad menar du? Precis. Precis, precis. Halvligt akut alltså. Jag är inte jättenykter. Det är alltså det är kul med hybriser. Liksom, man bara efter första man börjar liksom sortera. Ja, ah, gud jag från att så vill vi inte ha det. Nej. Å ena sidan så är det så här, allting är fantastiskt alltså så här, allting är en bonus egentligen, men samtidigt så blir man så här, ja, fast om man får nu få välja så kanske snarare den här typen av hästar än den där. Och det tycker inte... jag kanske är lite att få rida den perfekta hästen. Ja. Alltså ja. En lusitan. Ja. Det vore coolt. Ja, det vore coolt. Eller en rake. Eller ja, utan... men precis. Svarta hingsten på en strand. Alltså, titta på giraffer, titta på liksom bufflar, fine. Men titta på lejon. Alltså, för man ser ju faktiskt det. Att, att det är lejon som är. Då bara, men det här borde ju vara... Ja. This shouldn't be okay. Man vill inte bli uppe. Ganska cool död ändå i och för sig, men... Vad är här är något som händer? Här är inte vi som ska äta middag. Här, men den här champagnebaren också, då kommer man allra högst upp. Ska vi bara åka upp och kolla? Men det kommer ingen. Nej, vi rör sig inte. Vi måste gå på utsäppor. Okej, bra. Den är snabb. Ja.
Eller har någon rätt.